Hallå! Hej, hej! Tjena! Ja, nu ska jag se. Jag håller på att knäppa en knapp här mitt i allt här. Absolut, tack för mig. Vad heter du? Samuel heter jag. Välkommen, Samuel. Hur känns det att vara här? Ja, det är kul. Absolut. Mm. Aldrig tänkt att sjunga något? Jag tänkte sjunga World's Greatest, med R. Kelly. Oj, oj, oj. Många otippade låtval idag. Eller hur, verkligen. The stage is yours. I am a mountain, I am a tall tree, oh, I am a swift wind, sweeping the country. I am a river, down in the valley, oh, I am a vision, but I can see clearly, if anybody asks you who I am. You stand up tall, look him in the face and say, I'm the star up in the sky, I'm the mountain peak up high. Hey, I made it, I'm the world's greatest, oh. I'm the little bit of hope, when my back's against the wall, I can feel it, I'm the world's greatest. Det är en trevlig variant av den låten. Ja. And the world's greatest. Samuel, jag tror jag pratar för alla här. Det krävs lite mer i år. Jo. Det krävs mycket mer expression. Ja. Jag kände. Ja. Och jag tror du kände det själv. Ja. Eller, sådär. Ja, men du. Men vi ser det nästa år. Förmodligen. Förmodligen. Där har du grejen. Tack för att du kom, Samuel. Ja, bra.